Felix Michel, varmt välkommen till AIK. Hur har första dagen på Karlberg varit? Den har varit fantastiskt bra. Kom hit först och gick igenom en läkarundersökning som gick bra. Sen har jag signat idag, vilket är otroligt skönt. Sen har jag blivit rundvisad här. De har visat mig runt allting. Jag har fått en plats i omklädningsrummet och fick mina kläder också. Så allt har varit fantastiskt. Berätta om kontakten med AIK, hur den har gått. Den har gått väldigt snabbt faktiskt. Första kontakten var förra veckan redan. Och då satt jag med Rickard och Björn i torsdags. Första mötet. Sen efter det, ja, det har gått väldigt snabbt. Idag står jag här och har signat. Hur har karriären varit hittills då? För de som kanske inte har stenkoll på det. Vad har du gjort fram tills du har blivit här klar för AIK idag? Det jag gjort innan, jag kom ju från AFC, som kanske vissa vet. Jag har varit där 1,5 år. Innan det så var jag i Turkiet i drygt 2 år. Och innan det så, och där jag också kommer ifrån, Syrianska. Och där jag också har spelat som ungdom. Jag är uppväxt i Syrianska. Vad är det du är tänkt att bidra med på planen för AIK? Jag skulle säga att jag är stark fysiskt. Ganska tuff spelare, men även med ett bra passningsspel och en ganska bra teknik också trots min storlek. Framförallt hårt arbete hela tiden. AIK spelar ju en 3-5-2 uppställning. Är det någonting du är van vid innan? Vilka positioner är det så för dig tänkt att du ska vara med på? Jag har inte spelat just det här systemet, men man är ändå ganska van. Det är tänkt att jag ska gå in som antingen mittfältare eller mittback. En av de tre backarna. Så det är tanken, och för mig funkar alla positioner lika bra av dem. När du inte har tillhört AIK innan, vad har AIK liksom varit för dig så att säga? Vilka bilder får du upp när du tänker på AIK? Jag tror som många får upp. En av Sveriges största klubbar, absolut. Ja, och det är ju fansen, otroligt mycket fans, och det är de som gör klubben också så stor som den är. Och nu på senaste året också rent fotbollsmässigt, vann SM-guld förra året, så just nu är absolut en av Sveriges bästa klubbar fotbollsmässigt också. Vad väntar här närmast för dig? Det är träning imorgon. Jag ska vara klar till matchen på lördag, så det kan gå väldigt snabbt nu. Så för mig är det bara nu att försöka komma in i det så snabbt som möjligt och vara fokuserad, helt enkelt. Härligt, varmt välkommen. Tack så mycket.